Hej, jag heter Hjalmar Fries och är konstruktören bakom Thermobar. Jag ska nu visa hur man sätter upp en 30 liters TB30 i en box. Och jag har förberett lite, satt upp transformatorn, den svarta där, och kopplat 230 volts ledningen. Satt en skydd över 24 volts sladden. Den här är alltså 24 volt och är därmed ofarlig. Nu ska vi sätta upp termobaren i hörnet här. Och ungefär 80 cm till stödlistens ovansida kan vara lagom. Då hamnar, för en för stor häst, då hamnar överkanten på ungefär 110 cm. Lägre om det är mindre häst. Men man ska se till så man kan få in en spann under när man ska tömma ut vatten. Jag mäter ut här var den ska sitta. Först och främst, de ska sitta så det blir ungefär 10 cm mellan här där sladden ska gå och kontakten sitta. Jag sätter upp den ena först. Jag sätter den här. Och där. Mäter att den blir vågrätt. Jag är lite noga här. Det är lika bra att vara det. Och så ska vi sätta den andra. Fäster den där den ska sitta. Samma sak igen. Hej, det var lite svårt med det. Då gör vi på ett annat sätt. Jag sätter upp termobaren och låter den bedöma var de ska sitta. Då ska vi använda oss av spännbandet som följer med i den här lilla godispåsen. Ett spännband. Det är avpassat för den längd vi behöver. Och två byglar. Det lägger också två proppar till karet. Det ena är reserv. 4 skruvar. Som vi ska sätta upp byglarna med. Nu ska jag sätta upp spännremmen här så att jag kan spänna upp termobaren provisoriskt och den ger vinkeln så att det sitter korrekt. Och det här lilla bygeln ska sitta en bygel där och en bygel här borta. Och de första hålet är ungefär, ser jag, 45 centimeter ut för att det ska hamna lagom. Så där. Då ska det vara vertikalt. Jag sätter upp den andra bygeln på samma avstånd.
45. Jag tar lite längre för säkerhets skull. Det är bättre att ta lite längre än för kort avstånd. Nu kan den spännas upp med spännremmen. Även om vi bara har en stödlist. Det här är bara en provisorisk uppspänning. Sen kan vi spänna upp det lite noggrannare när den sitter på två och vilar på två stödlister. Får jag se så att det finns utrymme. Och byta bits. Det var två olika bits, men det kommer bli ett och samma. Och den andra skruven. Nu har jag fått den tillfälligt uppställd. Jag ska fästa den nu ordentligt, så jag har med 2 skruvar. Så. Nu tar jag och sätter upp termobaren. Och om man har en bygel och fästa in den i det här, så är det bra. Vad man kan göra om man har hästar som pillar och vill bita i saker, så gnid in den där med antibit, så ger de sig inte på den. Så där. Nu är termobaren uppsatt. Inget skräp i den. Och det jag tappar. Proppen isatt. Och jag ska koppla elektriskt. Det finns en liten hake på kontakten. Den ska vara inåt. Man sätter in den. Och så fäller man ner ett litet lock där inne över kontakten, över uttaget. Så där. Nu ser man på lampan att elkontakten är i. Det är 24 volt lampa. Och montaget är färdigt. Sen blir det ju lite mer komplicerat om man ska ha auto.
Men auto kan jag visa montaget av vid ett senare tillfälle. Då tillkommer en liten automatikdosa och en ventil och rörledning naturligtvis. Men det är en senare fråga. Tack!